Jag jobbar som tandläkare och har jobbat här i 1,5 år. Det som är spännande med att jobba som tandläkare, det är att jobba med händerna, att kombinera det som är tekniska med det som är medicinska och hitta en rätt balans mellan både det ena och det andra. Det är alltid roligt att jobba med människor, hjälpa dem att bli av med smärta och våga le. Gun Nilsson? Ja, hej. Sinan heter jag. Jobbar som tandläkare. Hej och välkommen. Här på Folktandvården satsar vi mycket på förebyggande tandvård, hälsofrämjande för att hjälpa människor att få bättre munhälsa. Så gott du kan, hela vägen. Jättebra. Så där, ja. Att jobba som tandläkare måste man ha tålamod, förståelse till patientens besvär och förväntningar och att man kunna sätta sig in i patientens situation. Det tycker jag det är viktigt. Det här vita, det är amalgamet faktiskt. Det som är lite mörkare, det är komposit. Och här har du sett. Att börja jobba som en nyutexaminerad läkare var det superviktigt att få vara med på det här ADEPT-programmet. Man får chanser att se ansikten på de specialister man remitterar sina patienter till. Och bäst av allt, att man får en handledare som hjälper till med svåra behandlingar. Det som är viktigt här på Folktandvården är att man känner sig trygg, att man känner sig värdefull och vi tycker alltid att patienten är det viktigaste. Jag kör 18 mil varje dag och jag tycker att det är fantastiskt bra att vara här. Hade det inte varit kul att vara här hade jag gjort något annat. Det ser jättefint ut. Ja, du får vara stolt över dina tänder. Bra jobbat. Ja, tack.